Viktor Söderström, du fick hoppa in mot Hammarby senast och sett till avstängningar så kanske får chansen från start nu mot Degerfors. Vad tycker du själv om säsongen hittills? Ja, det har varit laget har gjort en väldigt bra säsong. Själv spelat mycket ursätt. Det har gått bra faktiskt. Så jag är ganska nöjd. Vad tror du om matchbilden mot Degerfors på bortaplan? Jag har aldrig sett dem spela, men det är gräs. Vi är inte lika bra på gräs, men jag tror vi kommer ha mycket tryck på dem faktiskt, tror jag. Hoppas också. Kan du utlova lika många mål som gjort i senaste U19 och U21-matcherna? Ja, det ska jag försöka göra. Det ska jag försöka göra. Du snittar ju nästan på 2 mål per match där. Det är lite av en tränares dröm att ha en anfallare som gör så mycket mål. Ja, det gäller att man får passningarna och lägena för att kunna göra mål. Sen när man får lägena gäller det att sätta dit dem, och det är väl det jag har gjort och får fortsätta göra. Tack så mycket. Tackar.